För länge, länge sedan, djupt inne i skogen, fanns en dold by där små varelser levde. De kallade sig själva för smurfar. De var snälla. Men i skogen fanns också Gargamel, den ondskefulle trollkaren. Han var elak. Åh, jag hatar smurfar! Jag ska fånga dig, jag ska fånga er allihop om det så är det sista jag gör. Jag ska fånga er, jag ska hitta er byn någon dag. Det kommer att bli synd. Nåja, skogen ligger fortfarande kvar. Och om ni lyssnar hör ni kanske Gargamels ilska. Och om ni är snälla får ni kanske se en skymt av smurfarna. Oj, jag är nästan framme. Och ännu har jag inte tappat ett enda smurfbär. Ja, men jösses, vad är det frågan om nu då? Smurfstoft, du mitt sjätte sinne, trolla fram en magisk pinne. Det gick, jag har klarat det, jag trollar fram en magisk pinne. Hallå där, kom tillbaka. Stanna, magiska pinne, stanna. Åh, herre jösses, gammel smurfen behöver hjälp. Vänta, gammel smurfen, jag kommer. Hej, gammel smurfen. Tack, lund smurfen, tror jag. Vad står på? Jag har just trollat fram en magisk pinne från en gammal formel som jag fick låna av Omnibus. En magisk pinne? Men vad kan den göra? Den kan göra så att allting blir som det var förut. Huh? Titta nu. Man behöver bara peka med pinnen och säga smurfa upp. Oj, jösses, vi sjutton alltså. Allting är precis som det var förut. Just det. Men inte bara det. Den magiska pinnen kan få saker att försvinna. Man behöver bara röra något och säga smurfa bort. Herre jösses. Gammal smurfen, vad gör du? Försvann du också? Förlåt, klönsmurfen. Det är det enda problemet när man får saker att försvinna. Man vet aldrig riktigt var de ska dyka upp igen. Det är en liten detalj som jag måste arbeta med. Men tänk bara på alla saker den här pinnen kan smurfa åt oss. Det var det. Nu ställer jag in den magiska pinnen i garderoben så länge. Och nu måste jag till Omnibus. Jag lovade att han skulle få tillbaka formen så fort som möjligt. Vill du följa med? Nej, det går nog inte, för nu måste jag städa upp allt det här. Ja, klönsmurfen, då har du verkligen mycket att göra. Jag vet, jag vet. Det här skulle gå på nolltid om jag bara fick låna den där magiska pinnen. Jo, gammal smurfen, 17, han hör inte. Jo, jag tror nog inte han har nått emot om jag lånar pinnen. Skulle han? Nej, tror du det? Nej, det ska jag inte ha något emot. Sjutton, vad ska de annars användas till? Hjälp! Fel garderob. Hoppas det här är rätt garderob. Den magiska pinnen! Hur var man sa nu då? Smurfa ihop er. Smurfa in er. Smurfa ut er. Just det, bort var det. Smurfa bort! Wow! Oj, jösses, det här är toppen. Hoppas det går lika bra med smurfbären. Smurfa bort! Wow, jag klarat! Med den här pinnen kommer jag aldrig vara klumpig någon mer. Jag vet att jag borde lägga tillbaka den magiska pinnen i garderoben, men jag måste visa dem att jag måste! Oh boy, alltså, det känns som om den här korgen blir tyngre för varje steg jag tar. Glasögon, smurfen, smurfen! Vad frågar du? Titta vad jag har! Du står där och visar oss en pinne! Kom, smurfen! Ja, men det är ju gammal smurfens magiska pinne! Men han har ingen magisk pinne! Det är bara Omnibus som har en magisk pinne! Ja, men nu har gammal smurfen också en! Och den är toppenbra! Den får saker att försvinna bara man säger smurfa bort! Det verkar som han har en magisk pinne. Klönsmurfen, fy sjutton alltså. Jösses alltså, förlåt smurfen. Jösses alltså, pinnen. Jag tappar den i vattnet. Jag tappar bort den magiska pinnen.
Och jösses, smurfen, vad ska jag säga till gammal smurfen? Berätta sanningen, klunsmurfen. Men han vet inte ens om att jag tog den. Klunsmurfen, titta vad jag hittar. Tror du att det här är den magiska pinnen? Jo då, visst är det här den magiska pinnen. Se nu till att få tillbaka den till gammelsmurfen så fort du bara kan. Ja då, det lovar jag. Du vet hur gammelsmurfen brukar säga? Jo då, jag vet det. Hej då. Vänta, jag är inte klar ännu. Hörru. La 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 la. Gud alltså, det finns ingenting som är bättre för hyn än en promenad. Vad är det här för något då? En promenadkäpp? Hej, diddly help, en sån promenadkäpp. Och gud, sån tur jag har. Vilken entré jag kommer att göra. Det är nog bäst att jag går hem och gör mig i ordning om jag ska smurfa bort ikväll. Store smurf, all smutsen bara försvann. Hur kunde det gå till? Det spelar ju ingen roll egentligen, för nu är jag ju lika vacker som vanligt igen. Gammelsmurfen, gammelsmurfen! Åh, vad bra han inte är hemma. Jag måste ställa tillbaka pinnen när han kommer. Fel garderob igen. Inga problem, jag behöver bara säga smurfa bort! Jag sa smurfa bort! Jag sa smurfa bort! Jag förstår att det här funkar ju förut. Vad konstigt alltså. Det kanske inte är rätt pinne. Jösses då, gammelsmurfen kommer. Åh, nu måste det gå. Nej, jag måste skynda mig. Vad var det? Klunsmurfen, har du inte plockat upp smurfbären ännu? Jo, visst. Jag ska plocka upp dem just nu. Då så. Jösses, det var nära ögat. Tycker du om den? Vad föreställer den? Vad menar du, vad föreställer den? Det är mitt senaste mästerverk. Jag kallar den smurfan i snäckskål. Inte illa. Men tror du inte att ett bättre motiv skulle ha varit kokettsmurfen i snäckskalet? Kokettsmurfen i snäckskalet? Det är fullständigt absurt. Såja, det var ju bara ett förslag. Jag vill inte smurfa bort det. Sacre blå grön, min målning, den är borta! Duken är omålad, vad har du gjort? Du? Men jag gjorde ju ingenting, ju. Det var någon som gjorde något. Min målning är ju borta. Och det tog så lång tid att måla den. Vad ska jag göra, mon dieu? Mycket märkligt. Kan pinnen ha någonting att göra med det här? Nej, det är helt omöjligt, ju. Gott i gott i smurfbär! Klas och älskar att äta smurfbär! Hjälp! Hjälp! Alla droppar alltihopa! Stoppa honom! Gör det själv! Hörrni, vi måste hämta gammelsmurfen! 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 Upp! Vad är det frågan? Klås håller på och äter våra smurfbär. Om vi inte gör något så äter han upp allihopa. Vad ska vi göra, gammelsmurfen? Ja just, jag har ju den magiska pinnen. Den magiska pinnen? Ja just det, klunsmurfen. Den magiska pinnen. Kom med mig. Hallå, vänta lite. Tänker du använda den magiska pinnen? Kan man inte bli av med Klås på något annat sätt? Nej, nu måste vi skynda oss. Kom nu. Men gammelsmurfen... Där är du fixad, smurfen. Jag har letat överallt. Jag skulle vilja att du tog en titt på den här pinnen som jag har hittat. Den är mycket konstig. Just nu går det tyvärr inte. Jag har så mycket att göra på min smurfbärsbrödmaskin. Du får vänta. Och vad la jag nu den där spärrhaken? En smurfbärsbrödmaskin? Det kan man ju baka en massa och smurfa bort. Va? Vad hände? Du har ju förstört min uppfinning! Det är inte mitt fel, det är den här pinnen. Pinnen? Pinnen? Men vad håller du på med? Nu höll jag på att tappa alltihopa. Varsågod, håll till godo med den här också. Den har bara betytt problem för mig. Gammel smurfen, Klas håll på äta ända sedan han kom. Oroa dig inte, smurfan. Jag trollar bort honom med den magiska pinnen. Ja, men alltså, jag tror inte. Ja, men alltså... Lasso, smurfa bort! Åh! Men varför står du Klas på tå?
Vad är det frågan om muskelsmurfen? Gamla smurfen försökte trolla bort Klas som en pinne. En vadå? Är du oskadd, gamla smurfen? Jag mår bra, men jag kan inte förstå vad som kan ha hänt med min magiska pinne. Jag kan förklara. Alltså, vadå då? Ja, förlåt mig gammal smurf, men jag behövde pinnen för att plocka upp smurfar. Och sen så föll den i floden och jag visste att det där var fel pinne och... Men klönsmurfen, vad har du då gjort av den riktiga pinnen? Jo, den försvann neråt floden. Varför sa du inte till mig omedelbart? Nu måste vi hitta den riktiga magiska pinnen. Vad konstigt, förstår du, för jag hittade en pinne som såg ut precis som den du håller i. Och den lät så konstigt, förstår du, den liksom sa BOM! Var är den nu någonstans? Glufsmurfen skulle elda upp den. Elda upp den? Då är det bråttom. Hoppas det inte är för sent. Åh, smurfbärssufflé, min favorit! Glufsmurfen! Glufsmurfen, vad har du gjort med all veden som du fick i morse? Elda upp den för baka sufflén. Åh, sån rör av sufflén. Ja, då är den borta. Vad gör vi nu då? Gammal smurfen, titta vad jag hittade! Den magiska pinnen! Det ser ut som den i alla fall. Ja, så den får gärna ta, gammal smurfen. Det var alldeles för stor för min ung. Jag ska se efter om det är den. Smurfa upp! Min sufflé! Min magiska pinne! Vi måste till smurfbärsbuskarna, om det finns några buskar kvar alltså. Och Klasso, det är jätteglumt! Varför kan du inte äta någon annanstans? Och det ska så bara älskar smurfar. Smurfan, jag hoppas vi inte kommer för sent. Nej, men nästan. För snart har vi inga smurfbärsbuskar kvar. Då har vi inte det ögonblick att förlora. Klasso, smurfa bort! Jag undrar var han tog vägen. Vildäpplen. Klasso älskar vildäpplen. Och därför, små smurfar, bara för att den magiska pinnen inte av misstag ska hamna i orätta händer har jag beslutat att låta Omnibus ta hand om den åt oss. Gammelsmurfen, skulle inte jag kunna ta hand om den åt dig? Glasögonsmurfen, jag är... Jag kan lova dig, gammelsmurfen, om jag tar hand om pinnen så kommer alla dina problem att smurfa iväg! Gammelsmurfen! Glasögonsmurfen, titta nu vad du har gjort! Som du sa, gammelsmurfen, nu slänger vi bort den här, va?